Mina vänner, nu ska Christer Claesson band hylla Beatles med en av deras låtar. Och det var inte Yesterday de var här och inte heller The Night Before. Christer, do you want a secret? Hela bingo-lotto-publiken har crying, waiting and hoping 8 days a week efter er. Så Christer Claesson, please, please me. Band.